Lite kort om bakgrunden till det här med skolfederation. Jag brukar börja 2007 för att den tekniska början är lite då. Att det finns ett universitetsnät som heter Sunet. Sunet har funnits i många år och de hade samma problematik med att det kostar väldigt mycket på så fort man får in ett nytt system, så måste man få sprida användarna till det här systemet och underhålla användarlistor. Och egentligen, varför inte då ha en sån här single sign-on-lösning? Så de tog fram den här som heter Svamid redan 2007, och det är den tekniska förebilden. Och det har varit en väldigt trygghet då att vi har känt att vi inte behövt hitta på någon ny teknik här, utan det är gammal teknik som används inom Sunet i många år. Sen själva skolfederationsprojektet, det var då SIS, Svensk Industristandard, som började det här, och de tog fram ett antal standarder som såg som helt nödvändiga för att komma igång i skolan. Och skolfederation var då en sak man såg att man behöver en inloggningsstandard. Och då hoppade vi in som stiftelse och sa att vi kan ta på oss att samordna det här så att vi kommer igång. Och vi börjar med här 2012. 2012 så pratade vi väldigt mycket om hur ska en sån här sak fungera? Vad är de olika rollerna som finns här? Vad är det för ansvar de har, de olika deltagarna? Och det gick egentligen ett helt år att prata ihop sig om hur själva federationen skulle fungera. 2013 ser jag som riktiga startåret för federationen. När vi började 2013 så var det bara 4 medlemmar i skolfederationen, och när vi slutade 2013 så var vi 43 medlemmar. Så att under det året så har fler och fler då börjat anpassa sig för att koppla in sig till skolfederationen. Och det är helt nödvändigt att man får det här att alla går samma väg, för att går man inte samma väg så är det inte någon nytta med det hela. Men vi har en väldigt bra tillströmning till skolfederationen. Och hela meningen med denna skolfederation, det är ju att då hitta en gemensam inloggningslösning. Och varför? Jo, för att vi ska underlätta för digitala tjänster i skolan, spridning av digitala tjänster. Det finns ju många skräckhistorier där lärare visar upp hur många lösenord och inloggningar de måste hantera. Och för att förenkla allt det där, det är det som är meningen med det här. Och att verkligen nå därhen att man kan ta digitala läromedel i full bruk. Så att förutom att det ska vara enkelt att logga in, så ska det vara säkert, det ska vara kostnadseffektivt. Och vi har också hela tiden lyft fram en sak till. Det är den personliga integriteten då, som vi vet är en sak som blir viktigare och viktigare i takt med att vi använder nätet mer och mer. Så att inte skicka onödig information som egentligen då inte tjänsteleverantören behöver. Alltså inte slentrianmässigt använda sig jämt och ständigt av personnummer. Nu kommer vi från den tiden att det är personnummer vi har använt med, så att traditionellt har man jobbat med det. Men med den här tekniken så behöver man faktiskt inte jobba med det hela tiden. Tittar vi lite på vad skolfederation är, ska jag försöka bara förklara helt kort. Så skulle jag då säga att det som händer nu är ju att vi får någon form av skolplattform ute hos varje skolhuvudman. Och det kommer mer och mer e-tjänster. Man vill kunna jobba mot olika leverantörers e-tjänster. Och det vi ska göra med skolfederation, det är inte att vi ska på något sätt gå in och säga att den här skolplattformen ska se ut på ett visst sätt, eller den här e-tjänsten ska se ut på ett visst sätt, utan vi ska göra en standard som gör det möjligt för olika leverantörer att av skolplattformar att nå olika leverantörer av e-tjänster. Så den här delen, själva skolfederationsdelen, ska egentligen vara så liten som möjligt, så att man just möjliggör valfrihet för de som, för leverantörerna att utvecklas. För det är ju som så att riktigt hur allt ska se ut här, användargränssnitt och sånt, det är ju sånt som kommer behöva utvecklas under åren som kommer. Det här är ju nytt, det är väldigt nytt. Hur ska man på bästa sätt faktiskt presentera lektioner och annat för eleverna? Ja, det hoppas jag att vi kommer få se en bra utveckling på åren som kommer. Så den här standarden, är det här komplicerat? Nej, det är inte speciellt komplicerat. Jag ska göra ett kort försök. Jag ska inte prata så mycket teknik, men det här är en lilla teknikutflykten då. Att själva standarden, vi ser det som så att det är två parter inblandade. Vi pratar om skolhuvudmannen, i det här fallet Sundsvalls kommun. Vi pratar om tjänsteleverantören. Skolhuvudmannen har sin plattform, tjänsteleverantören sina tjänster. Och det som standarden gör, det är att man standardiserat
formatet på det här intyget som skickas, elektroniska intyget som skickas, över vem är det som har loggat in och lite egenskaper för den som har loggat in. Att den som har loggat in, jag sa att slentrianmässigt ska man inte skicka personnummer utan man ska skicka en pseudonym just för den här sessionen eller för den här användaren, men att man kan inte ur pseudonymen utläsa vem användaren är. Attributen, det är sånt som ska användas för e-tjänster för att avgöra ska vi släppa in den här användaren. Och det viktiga för e-tjänsten är ju inte vilken jag är som person, utan det är var kommer jag från, vilken skolhuvudman är det här, en skolhuvudman vi har avtal med, vilken skolenhet, vilken årskurs, för att kanske då visa olika menyer beroende på vilken årskurs man kommer till. Så att egentligen bara den här lilla delen som ska standardiseras. Men om vi nu ska standardisera här och just den här attributen är en viktig del i hela egenskapen ni har, så måste ju då skolhuvudmannen hålla de här attributen. Så att det här är då en viktig del hos skolhuvudmannen, att ha en katalog över vilka som finns. Och det här är också lite vitsen, att det inte är tjänsteleverantören som ska behöva en lång lista över vilka eleverna är på skolan, utan de ligger här oavsett vilken e-tjänst vi pratar om. Och ansvaret för att hålla den här katalogen, det är då respektive skolhuvudman som är ansvarig för det. Och här är ju också en stor kostnad, att ska skolhuvudmannen ha olika uppgifter beroende på vilken e-tjänst det är, så blir det väldigt kostsamt. Utan standardisera vilka attribut det är som ska hållas här. Bygg en bra attributkatalog är den uppgift man står inför. Sen den ytterligare delen är här då, det är att vi håller en uppgift av vilka användare som finns, men användarna måste ju logga in på något sätt. Och där så ser man ju på sikt att det kommer ju naturligtvis bli vanligare med olika e-ID-lösningar, men lösenord är ju vanligt i skolan idag. Och det är då återigen skolhuvudmannens ansvar att sköta sin inloggning, se till att eleverna och lärarna och personalen har hanterar inloggning på ett korrekt sätt. Så att de här delarna, de ligger på skolhuvudmannen, och som jag sa, att själva standarden, det är att standardisera det här intyget. Och sen är det en sak till man behöver samordna. Man behöver ett stort medlemsregister. Vilka är med i själva skolfederationen? För att annars så skulle man kunna stå inför att man fick ett intyg som säger att jag är den. Men alla tjänsteleverantörer behöver då kunna lita på de här intygen. Och då har man det här medlemsregistret. Så att alla kopierar upp det här medlemsregistret till sig. Så det var den tekniska presentationen idag. En annan viktig del i skolfederationen, det är då att standardisera just de här attributen. Eftersom där behöver då skolhuvudmännen hålla uppgifter om de här attributen. Och se till att det inte blir allt för många uppgifter, utan att det är uppgifter som används. Och det här jobbet med att standardisera vilka egenskaper och attribut som ska användas inom skolfederation, det är SIS då som har gjort det jobbet. Och i den här första versionen av attribut som ligger ute, så bestämde man sig för tre olika kategorier. Basattribut, som man sa att ja, det här är väl det självklara som ska skickas med. Skolhuvudman, skolenhet, årskurs. Sen så la man upp det på det här sättet att man hade grupperna, och det var just frågorna kring personlig integritet som man funderade väldigt mycket kring. Man sa att standardattribut är inte alls självklart man behöver skicka med från gång till annan. Man ska ju skriva då ett personuppgiftsbeträdesavtal med tjänsteleverantören, och då måste man ju på något sätt väga, behöver verkligen den här tjänsten veta namnet på personerna. Så att standardattribut såg man som lite känsligare, och utökade attribut som ännu mer känsligt. Och det är väl då inget som säger att en skolhuvudman behöver hålla alla de här attributen i sina register. Till exempel mobiltelefonnummer är väl förmodligen någonting som är alldeles för snabb omsättning på för att man skulle vilja hålla i registret. Men det viktiga då är att man har begränsat vad det är för uppgifter och enas mellan skolhuvudmän och tjänsteleverantörer, så man vet vad man jobbar mot. Så att det här är nog den stora kostnadsbesparing på sikt, att man just kan ha gemensamma attribut i den här skolfederationen.
Annars, skolfederation, var är vi på väg någonstans? Varför ska vi ha det här? Pratade med, vi hade seminarium här i höstas och leverantörerna då, deras vision kring det hela tycker jag var väldigt intressant, och vi ser den nu bitvis realiserad här i Sundsvall idag. Och det är då att vi har haft den gamla läroboken, den har fungerat bra i många hundra år. Nu när vi går digitalt så ska man då ta visionen fullt ut. Så är det ju inte den här läroboken man börjar på sidan ett och läser till sidan, sista sidan. Utan vi vill se mer uppdelade läromedel, modulärt uppdelade läromedel. Och ska man ha någon sån här vision framför sig så pratar man om Spotify Moment. Att på samma sätt som Spotify har lyckats från ett antal olika leverantörer sammanställa, och jag som konsument då kan välja från vilken leverantör jag kan plocka de här modulerna och egentligen inte se så stor skillnad på vad det är för något jag gör, utan jag tar det som passar mig bäst för stunden eller min elev bäst för stunden och pusslar ihop de modulerna och gör helt enkelt motsvarande spellista som i Spotify för just den här lektionen och just den här eleven. Lite sådan vision. Och då behövs ju naturligtvis de olika läromedelsproducenten delar upp sitt material modulärt. Man behöver kunna hämta det här materialet mycket mer interaktivt. Och i det läget så är då ens, det här med standard för inloggning viktigt. För att hela tiden så kommer det vara en behörighetsfråga. Har jag rätt att hämta de här modulerna? Och man kan inte hålla på att logga in så fort man ska hämta en ny modul då. Så en vision för att det är åt det här hållet vi vill gå, och det är därför vi behöver den här inloggningsstandarden. Sen är det också viktigt att säga att med den här gemensamma inloggningsstandarden så har vi tagit ett första steg. Det löser inte alla frågor som vi har att lösa här framöver heller. Utan skolfederation, som jag sa, rent tekniskt så är det här inloggningsintyget som hanteras. Sen kommer det finnas andra frågor kvar att lösa. Det behövs en bra paketering rent ekonomiskt när man som sköter betalningar och annat för det här, så att man inte behöver kanske skriva avtal med alla leverantörer utan har någon part emellan. PUL-ansvaret, det ligger fortfarande kvar hos skolhuvudmannen oavsett om vi har en skolfederation eller inte, och där vill man också standardisera och hitta avtals- och enkel hantering av den här PUL-problematiken då. Så även de här delarna behöver ju då paketeras på ett bra sätt. Så att man kan se skolfederation att det är ett sätt vi har kommit igång, vi har börjat jobba tillsammans, och jag tycker att alla här i skolan har varit fantastiskt duktiga på att jobba tillsammans faktiskt. Få till en sån här gemensam lösning, och de här frågorna de har man att jobba vidare med då. Från skolfederations sida, så bara för att visa att saker och ting fungerar, så har vi också satt upp något som heter en demoskola. Man kan se hur fungerar det här. Men då är det ju faktiskt som så att egentligen när det fungerar så är det väldigt trist att dema, för att då ser man ingenting. Man loggar in en gång och sen kör man. Jaha, hur demar man det då? Väldigt trist, men det är så det ska vara. Så demoskolan, vitsen med den, det är bara att visa på att här finns ett antal leverantörer som faktiskt kan det här på riktigt då. Om vi har någon liten kort minut så skulle jag bara vilja fortsätta och prata om att samarbetsmöjligheter är de uttömda i och med skolfederation. Ja, som ett liten, vad ska vi kalla för, inte spin-off, utan som en liten vidareutveckling, så var det då någon som sa att nu när vi har börjat jobba tillsammans på det här sättet, vi har ju tagit mycket av idéerna från universitetet, Sunet. Skulle vi inte kunna fortsätta och samarbeta med Sunet och faktiskt ta deras lösning för gemensam wifi också, gemensam VLAN lösning, för att de har under många år jobbat med något som heter EduRoom. Och EduRoom funkar som så att är man med i EduRoom så kan man gå mellan olika universitet i Sverige, i världen, och logga in där man råkar befinna sig just för stunden. Det är väl också som så att man kan konfigurera så att man automatiskt blir uppkopplad allt eftersom man går mellan de här universiteten. Så EduRoom, det är två delar. Det ena är att när i det här fallet det kommer då lärarstudenter till Linköpings kommun och ska ut i skolorna, och de vill egentligen komma åt hemma resurserna och slippa hålla på att administrera konton åt dem,
Så med hjälp av Eduroam så kommer de att, så fort de kommer till Linköpings kommun, att koppla upp sig till hemma universitetet. Och där göra sig behörig på VLANet och per automatik då bli insläppar det här VLANet i Linköpings kommun. Ifall de är med på det hela så kommer de in på deras Eduroam VLAN. Och omvänt, när folk från Linköpings kommun, skolan ska jag säga, är ute i resten av världen, så kan de ta sig in och låna de olika wifi-näten runt om i världen. Så att den här Eduroam, det är också ett sånt där lysande exempel på samarbete. Tittar man i Sverige idag så säger de att det finns då 13 000 accesspunkter runt om i Sverige som är tillgängliga för Eduroam-användare. Och tittar man på kartan på Eduroam så ser man här i Sundsvallsområdet, så på järnvägsstationen så finns det Eduroam, på mitt universitetet finns det Eduroam, på Tillväxtverket heter de, på flygplatsen och så vidare. Så att det finns ju fler lysande exempel på samarbetsområden att plocka upp då. Och tittar vi lite framåt, det vi ser som utmaningen för det här året, ja, över skulle jag nog sätta precis det vi håller på med här idag, där man då berättar om vad är den praktiska erfarenheten nu när vi börjar köra igång med digitala läromedel och köra igång med inloggning över skolfederation. För att det man håller på med, det är lite banbrytande. Man har, som ni vet, skolan har satsat mycket på hårdvara. Nu är det dags att börja titta på de digitala läromedlen, hur de ska börja användas. Och förlagen är i full fart med den här omställningen. Det här är ingenting som är färdigt sedan urminnes tider, utan det här är någonting som sker just nu. Så den praktiska användningen här från Sundsvall, och Sundsvall är ju verkligen en pilot i och med att man har gjort det i så pass stor skala. Det har väl skett tidigare på några håll, men det är en stor skala man gör nu i Sundsvall. Och just de erfarenheterna som flyter upp när man gör det hela är ju väldigt viktigt. Som jag ser det så är det fortsatt väldigt viktigt för skolfederation att spridas till alla skolhuvudmän och alla förlag och alla leverantörer av administrativa verktyg för skolan. Just för att få den här de facto standarden. Att värdet av ett sånt här samarbete ökar ju med antalet användare som finns i det. Och därför ska vi fortsätta jobba med att sprida sig till att alla går med i skolfederationssamarbetet och kommer igång med det här. Samtidigt så är det här väldigt nytt. Så vi själva är väldigt intresserade att ha en stabil drift och se vad det är för erfarenheter som uppstår. Jag sa att vi har goda förebilder från universitetsvärlden, men man stöter ändå på en hel del problem. Eduroam, det pågår en tekniskt test av just nu. Vi räknar med att kunna komma igång med Eduroam-tjänsten redan här till andra kvartalet det här året. Och sen finns det då andra sådana här samarbeten som egentligen ligger lite utanför skolfederationen, men som vi ser att, ja, nu när vi har börjat samarbeta, varför inte fortsätta samarbeta, se till att det tas fram sådana här mallar för personuppgiftsbeträdesavtal och annat och så vidare. Så att det är väl lite summering av var vi står just idag, att vi har kommit igång. Vi är väldigt spända på vad man gör här i Sundsvall. Och vi hjälper gärna fortsatt till med att hitta och vidareutveckla de här samarbetena som kommer upp nu då. Så Lennart. Ja, sen tänkte vi så här att vi släpper in er hela tiden, va? Kör frågor till Staffan nu. Det finns en mick här, en mick där borta. Det är ju rätt komplexa frågor en del av de här, va? Så bara kör, spelar ingen roll. Vi ser gärna frågor. Gick det bra? Jag har bara en kort fråga, jag vet svaret själv, men jag tänkte bara ställa en förtydligande. De här attributen du visar upp, måste man ha basattributen i sin katalog? Nej, det här är inget måste för
hela skolfederationen är inget måste, utan det är ett samarbete. Det är var och en som frivilligt är med i det här samarbetet. Och det är skolhuvudmännen, de som förutsätts ha kataloger med attributen. Sen är det upp till tjänsteleverantörerna att säga att för att den här tjänsten ska fungera så måste jag få följande attribut. Och är det då en tjänsteleverantör som kräver vissa attribut så kan det ju bli problem ifall man då inte har de attributen. Precis, men att den här listan du visar är egentligen bara en ordlista med de attribut. Om man använder ett visst attribut så är det just det här namnet man ska ha på det. Jag stötte på till exempel att årskurs inte alltid finns i AD. Det finns i elevregistret men inte i AD. Det, man får vara med ändå, eller hur? Ja, tack. Man får vara med ändå. Och det är väl också som så att tittar man på attribut så har jag fått en uppfattning att tjänsteleverantörerna börjar med väldigt få attribut. Det är så en begränsad användning av vilka attribut som verkligen används. Men allt eftersom man lär sig och hittar på nya funktioner så finns det då behov av flera attribut. Vi fortsätter frågestunden. Jag funderar lite grann över attributen också och förskolan. För att enligt de här standarden då, så ska man använda skolkoden för attributen. Och förskolorna har inga skolkoder. Är det här någonting som ni har pratat om och diskuterat fram till någon lösning där eller så? Precis. Att tittar man med attributvitsen mer om det då, att först och främst bara se vad det är för något man ska ha, och sen så blir det naturligtvis väldigt viktigt vad betyder de här attributen, hur ska de kodas och så vidare. Och just frågan om skolkod för förskolor, där tror jag att det var väldigt bra att Palle är här, för att han har varit med i den här SIS-arbetsgruppen som har tagit fram de här attributen, så att det är möjligt att du rakt upp och ner kan svara på frågan om hur förskolor ska kodas, om ni har tänkt på det. I första hand som man har tänkt SCB-koden. Nu är SCB-koden redan obsolet. Skolverket ska byta ut den mot skolenhetskoder. Och lokalt inom kommunen så har man kanske någon sorts löpnummer eller någonting som numrerar på något sätt distinkt de olika förskolorna. Det behöver inte vara... Bara det är någonting som man är överens om mellan tjänsten och kommunen, skolhuvudmannen, så spelar det inte så stor roll vad det är för kod egentligen, utan det handlar bara om att man ska vara överens. Jag tror att det kanske inte alltid ens behövs. Det är lite, finns det goda exempel på vad man har använt och vad som anses vara såna här koder? Det är ju också en möjlighet för skolfederationen att faktiskt lyfta fram och säga att okej, i de här fallen har man använt följande koder, bara för att andra ska se, bara för att man ska undvika att få massa olika varianter av hur man kodar saker och ting. Ja, ofta så har man någon sorts enhetskod. Det är något löpnummer eller någonting som man har internt inom kommunen till exempel. Men det viktiga handlar ju om här att man bestämmer sig för att det är en tjänst som säljer sitt material per förskola. Inte som en sitelicens till hela kommunen, och då behöver man ju veta om personen som loggar in har betalt. Och då kan man ju i den överenskommelsen, i det avtalet, reglera hur strängen ska se ut som beskriver den förskola som faktiskt har betalt. Det viktiga i federationen är att själva skolenhetsnamnet, alltså själva attributnamnet är detsamma, men innehållet är ju mera i överenskommelsen mellan kunden och köparen i det här fallet. Och gör man en sitelicens så har man inte behov av den. Precis, men det man vill undvika är väl ändå att det förekommer en massa olika hanteringar av skolkoder och förskolkoder och andra Absolut. Saker. Absolut, och där kan vi bara som från Skolfederationen säga att vi har det här behovet och peka på det Skolverket hjälpa till. Skolverket kommer att säga att vi har inget uppdrag från regeringen, men de kanske kan tjata på regeringen och så småningom så händer det någonting. Jag tror att det är den vägen vi måste gå om vi ska få något nationellt. Och det visar väl lite på samarbetet här, att det är alltså inte någon strikt som säger att gör ni inte på det här sättet så får ni inte vara med. Utan det är möjligt att skicka med vilka attribut som helst. Men för att det här ska fungera och ska bli bra så behöver man då samarbeta om man lyfter fram och vad man gör. Och
Det visar väl också att alla detaljer är inte färdiga, utan det får vi ta allt eftersom vi bygger vidare på det hela. Mm, vi fortsätter nästa fråga. Ingen på den här sidan som känner sig manad? Nej, okej. Hörrni, då gör vi så här, att lite praktisk information först. Vi är på en skola, va? Ni ser att vi är noggranna och letar ut personnummer och namn på er innan ni får era inloggningskoder. Det är inte så vanligt, men det är ju så här det är. Va? Vi är ju myndighet. Andra saker jag vill peka på är, vi har ju brandlarm som kanske går, eller något annat. Nödutgången är där, den står öppen och redo att springa. Om det nu är så att man inte vill ta den vägen och det är lugnt att stilla där, då går man rätt ut så. Återplats är där borta, isplanen. Kan jag veta om det blir panik framöver dagen. Nu gör vi så här att nu tar vi ett break. Klockan är 20:11, va? Så vi tar en paus på 10-12 minuter innan vi fortsätter. Bensträckaren.